Hörru, tyst! Hallå, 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 hallå. Okej, det är okej. I alla fall, hörni, jag såg för någon, 2 timmar sedan, eller ja, 1 timme sedan, jag vet inte fan. Anjos bonusvideo om Verse, och ja. Verse är exposed, och ja. Jag förväntade mig exakt det där. För det har så han funkar för mig också lite granna back in the days. Vänta, ni ska få en sak. Nej, det gick inte. Fan också. I alla fall, Verse har gjort bort sig totalt, och det är inte så att han har gjort så här 1, 2, 3 gånger. Han har gjort så här 10-20 gånger minst. Och lekt värsta internetgangsten framför datan, skärmen, bla bla bla. Men i verkligheten är han en mes. Alltså, jag själv vet, för jag har träffat honom 6-7 gånger. Och det går inte att jämföra med den personen han är i verkligheten, den som var på datan. Och alla hans hot och så vidare, det är bara tomma hot. Bara tomma hot. Det finns ingenting att ta den grabben seriöst. Han sitter säkert nu bakom sin data och ser sin karriär flyga förbi. Rakt neråt. För att ja, nu folk har tröttnat och folk har sett. Hans egna Verse Army har tröttnat, kan jag tänka mig. På den här alltså den här attityden som han har. Och det är pinsamt att läsa och hela Anjos video. Gå in och kolla på den. Ni kommer ändra er Verse uppfattning 100%. Verse, det här är karma. Eller vash, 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 vash. Det här är karma. Deluxe. Alltså, jag vet hur det känns att vara i den här situationen. Och nu får lilla Verse, eller Verse, vash. Nu får vash den här, sitta i den här skambrån. Och ja, det är inte kul att ta sig ut. Och det är svårt. Faktiskt, jag ska bara spela lite Fortnite, vänta lite. Är det någon här inne eller? Absolut, det är någon här inne. Kom mannen, kom. Vart är den här horan? Oj, nu svärde jag. Woo, vänta! Oh, hej! Abo, han har mig här. Okej, jag ska komma hit. Jag är in. Vänta. Abo, vad händer mannen? Shit, jag ber om ursäkt. Shit, vad är det som händer? Abo, vad händer mannen? Abo, mannen kan jag... Abo, hej! Hej, mannen, vad händer? Abo, han kommer ta mig. Abo, det här är intens alltså, shit. Hej. Han kommer inte med den här. Abo, förlåt grabbar, alltså jag var tvungen att spela Fortnite. Shit, det här är... Oh, han såg mig! Hej, hej! Ja! Såja! Sliren alltså! Abo, hans kompis kom. Shit. Vart är hans polare? Abo. Hans polare där, shit. Abo, jag är klar mannen. I alla fall, jag skulle prata om Verse. Ja, alltså den här attityden som han håller på med. Och ja. Han leker så felfri och grejer och liksom, ja. Han är inte perfekt någonstans. Och alla hans fans, nu ser ni exakt vilken människa han är. En äkta fjolla och ja, det är ingenting att följa. Han är en patetisk människa helt enkelt. Och det är liksom, alltså vad är det för attityd han har?
den största internetkrigaren på YouTube Sverige. Han klagar på allt och alla, men han är inte så jävla perfekt själv, alltså, helt ärligt. Så Pontus Pettersson, skärp dig, din äckel.